del av sovbanken. Det är ju första som händer att sovbanken kommer förflytta stoppet sin del. Nu är en lever vidare och sen är en på nästa. Ja, du måste leva in de här två i början. Första snittet! Har ni något ni behöver såga? Ja, säg bara till! Jag har sett större sådana band. Thank you.
sågbladet. Eller sågbladet. Ja, ja det är, man får det känslan. Ja, just det. Den driver. Då är det så att då ska vi spänna bandet hårdare, tokar den inte. Den måste ha mera levande kraft. Det är så mycket grenar också, så det har säkert en otrolig spänn. Man måste säkert kila upp efterhand. Alltså. Ja, ja, absolut. Såg jag sönder sina lärkbitarna. Så det var för djupt. Ja, då det där bryter vi loss och tar bort. Lägger den på ett bra ställe. Lägger den på den här sidan och så. Fästa på det, va? Det är så fort det börjar gå tungt här, men det går redan alltså. Så högt i styrningen där. Nej, där är det för mycket glapp i styrningen på den sidan. Det är justerat.